Hej på dig, underbara du. Jag kan inte helt tillräckligt understryka eller undertrycka eller vad jag ska säga, tala om hur fantastisk du är. Du måste hitta det själv inom dig själv. Du måste förstå att du är lika fantastisk som vem som helst här på jorden. Nu ska jag gå till hönsen. De två stackarna som är kvar. Det är Vera och Agda. Vera och Agda är kvar. De ska få lite majs. De får vara inne i buren. För igår hämtade vi ett hönshus. Helt fantastiskt. De ska få flytta in ett större hönshus. Som vi kan kombinera då med den här hönsgården. Och sen blir det även ett stort nät över hagen. De ska få lite majs av mig i alla fall här nu, tänkte jag. Ja, jag känner att jag behöver ta en walk and talk. Och det här med walk and talk, en del tycker kanske, vad löjligt, vadå en walk and talk? Jo, men det är en kombination av att jag själv har energi, alltså fysisk energi som jag behöver göra mig av med. Jag klarar inte av att träna så hårt som jag vill eller så hårt som jag har tränat. Jag klarar inte av att arbeta med kroppen som jag har gjort tidigare. Du kanske känner igen dig. Det beror lite på var du befinner dig i ditt liv. Om du är ung eller medelålders eller äldre eller pensionär. Det beror på om du har en perfekt fysisk kropp. Du har alltid lyssnat på din kropp. Du har lyssnat på din hjärna, dina varningssignaler, ditt inre. Hur du bör göra, hur du bör leva, vad du bör äta. Ja, vi alla är i olika tidslinjer och vi alla har olika medvetande status kan man kalla det för. Så ditt medvetande, det du har lärt dig hittills i ditt liv, det är du, det är din verklighet, ditt sanna jag och jag har min egen verklighet. Och min verklighet just nu är att jag är i Uppland. Jag har behov av att göra mig av med energi. Och den här energin kommer av insikter som jag får bekräftade. Så saker som jag har haft inom mig, som jag har känt av, vetat om, inte kunnat sätta ord på. Det är inte alltid så lätt att formulera sig. Eftersom jag både då försöker ha ett samarbete då med mitt inre, mitt själsliga jag, mitt fysiska jag, mitt tänkande jag, mitt mentala jag. Ja, jag vill att allting ska samarbeta, eller jag jobbar med att det ska samarbeta. Och jag vill sända ut budskap som ger dig insikter så att du också får insikter som du kanske inte redan har eller du har dem inom dig och har inte kunnat sätta ord på dem. Du tror att det är något humbug, att folk inte skulle kunna lyssna på dig eller lita på dig för att du tar fram ditt inre. Och ditt inre, det är du. Du har ett ljus inom dig. Alla har vi ljus inom oss. Och det gäller att ta fram det, hitta det. Och även ta dig tid. Alltså tid är ju någonting som vi har här på jorden. Alltså en tidslinje. Det allting började med någonting. Kanske Big Bang. Och sen är det som en rad. Om du har sett Linus på linjen. Linus på linjen är det absolut bästa, enklaste sättet för att förstå tid och evolutionen här på jorden. Evolutionen här på jorden är den utveckling från att det kanske då varit en typ av Big Bang i universum, i rymden, i kosmos och så vidare. Och ja, jag är lite stressad. Det är mitt fysiska jag. För jag ska befinna mig på lite olika platser idag. Och det är lite
jobbigt när man både har fysiken och även det här mentala då, tankarna skapar någon typ av stress för att jag då har någon typ av tidsschema att följa eller vad man ska säga. Ja, men jag känner att jag behöver göra lite walk and talk. Jag pratar lite fortare för att jag vill få ut mitt budskap eller insikterna. Jag har fått jättemycket svar på de insikter som jag har. Och det jag tänkte mig från början när jag klev upp, det var att ja, jag brukar ligga och fundera eller halvsitta och fundera då i min kamelullsbädd med en mugg kaffe, eller det kan vara ett glas vatten eller vad som helst på morgonen. Och så brukar jag ibland titta lite på nyheterna, nyhetssändningarna, men ganska fort så tänker jag okej, det är inte så mycket nytt, det är ungefär samma saker. Det är ingenting som jag inte förstår eller fattar eller har förstått som händer. Och ja, skriv. Skriv du, skriv till mig, PMa mig, alltså på Messenger. Eller sms också kan du skriva. Skriv gärna och fråga om det är någonting du undrar över det jag säger. Ifall du tycker att det är liksom kufiskt, att det är någonting som är obegripligt för dig. Men jag vill förklara allt så enkelt, så basic. It's just basic information. Det är bara enkel basisk information. För att du ska kunna förstå det här. Man behöver inte vara en kärnfysiker eller en rymdforskare för att förstå det jag vill förmedla. Ja, och det skulle handla om den här walk and talken nu då, det är ärlighet. Ärlighet, den sanna sanningen är samma sak som den riktiga äkta ärligheten, och det är samma sak som den gudomliga äkta riktiga kärleken. Och när jag säger den gudomliga äkta kärleken, då menar jag, vi säger till exempel om du har ett barn eller du har ett husdjur. Och så tar jag ett exempel här nu. Jag har då Sorry och Sirius, två jättefina goa katter. Ibland när jag är fysisk och lever bara i den här fysiska världen här på jorden, kanske stressar, då ser inte jag mina kärleksfulla, underbara katter som lever i harmoni här på landet och har ett fantastiskt, fritt, underbart liv. De ja, men det handlar om, jag ska hålla mig, försöka hålla den här röda tråden som jag har hört att jag har svårt att hålla, men jag kämpar med det. Den sanna sanningen, den ärliga ärligheten och den gudomliga kärleken hör ihop. Det är samma sak. Om jag i mitt hjärta säger till min katt, Sorry, Matte älskar dig. Matte älskar dig, du är jättefin. Då märker jag att katten börjar spinna, katten känner sig lugn, harmonisk, nöjd. Sen har jag en till katt, eller vi har en till katt som heter Sirius. Han är helt motsatsen. Sprallig, han är nästan som en hund. Han kanske har varit en hund i tidigare liv, vem vet. Man kanske kan googla om det. Sirius är väldigt kontaktsökande. Han vill ha uppmärksamhet, han tigger precis som en hund, han vill ha någonting gott. Och självklart så får han någonting gott, fast det blir väldigt små bitar för att han inte ska må dåligt. Men han verkar ju veta precis som alla andra djur vad han ska äta och inte äta och så vidare och så vidare. Okej, jag talar om för Sirius. Matte älskar dig. Jag älskar med dig. Det är från mitt inre, det är från mitt hjärta. Det är den äkta, sanna, ärliga kärleken. Känner du någon gång
ibland den här äkta, sanna, ärliga, gudomliga kärleken. Alltså har du någon, du kanske har ett barn. Alltså jag har två söner och de älskar jag gudomligt. De är ganska unga och ska ju ut i livet och allting är nytt och spännande. Då har man lite svårt att kanske lära känna sitt inre, sitt sanna jag och acceptera sig som den man är och så vidare. Ja, så är med det. Men jag undrar, har du någon eller något du kan känna den här, för där har du början till ärlighet. Alltså för mig har det alltid varit väldigt, väldigt viktigt. Och jag känner och ser och hör om någon sänder ut något som inte är ärligt. Som inte är uppriktigt. Jag är människa. Jag har en själ i en fysisk kropp. Jag har en fysisk kropp som ska ta sig fram här. Jag tar in yttre intryck precis som du gör. Från nyheter, media, från er alla där ute. Alla goa fina. Och jag är så tacksam för dig som skickar underbara filmklipp med fantastisk insiktsfull information. Jag är så tacksam mot dig och du är du som känner att du har någonting du vill dela med dig av till mig. Och jag kan säga att det är så blött här. Det har regnat, regnat, regnat. Men idag skiner solen igenom. Solen skiner igenom. Det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja, jag hamnade i andra tankar. De här fysiska tankarna som skapar olika känslor. Jättekonstigt ungefär som att jag känner av energier väldigt mycket. Jag känner av om någon kanske tänker på mig, pratar om mig. Det är någonting annat som pockar på min uppmärksamhet. Och så här är det när man ska försöka få ens inre, mentala, själsliga, att då samarbeta med de här hjärnan, den riktiga hjärnan, den fysiska hjärnan, den fysiska kroppen. Och jag ska då prata i en walk and talk. Och jag ska inte prata så mycket mer för jag vet att det är svårt att hålla fokus. Jag har själv svårt att fokusera på långa filmklipp. Men vissa är så intressanta. Och du som skickar till mig så fantastiska, insiktsfulla filmklipp med så mycket bekräftelse på det jag har känt. Jag är så tacksam, jag är så tacksam. Jag är tacksam mot er alla som vill det bästa. Som vill, och jag vill ditt bästa. Jag vill ditt bästa from my heart. I really want you to feel good. I really want you to have a nice, good, perfect health. Perfect love, perfect health, perfect mind, everything, allting. Jag vill och önskar dig det bästa av det bästa. Du är helt fantastisk. Försök hitta det inre, det du verkligen vill. Vad är det du vill? Vill du ha jättegoda vänner? Vill du känna godheten inom dig? Vill du känna att du omger dig av några få jättegoda, fina, snälla människor, vänner? Eller vill du omge dig av tusentals, kanske mer ytliga människor som bara vill ha bekräftelse på hur vackra de är, hur snygga de är, hur fint hus de har, hur fina bilar de har, hur lyxigt det är. Den världen försöker jag lämna. Jag försöker lämna allt det där. Jag försöker njuta av naturen, djuren, mig själv, hitta
de fördelar som finns inom mig. Och jag önskar att du också kan göra det. Och att du kan få insikter. Och skriv gärna till mig eller skriv en kommentar. Skriv en fördel. Skriv fördelar. Och skriv dina fördelar. Vad du har för fördelar. Kram på dig. Du är helt underbar och fantastisk. Puss, kram. Jag älskar er alla. Jag älskar hela mänskligheten. Och allt skapat från Bibish.